Det var det mest omdömeslösa jag någonsin har sett. Hur fan kan du skicka upp honom i det läget? På IND? Alla trodde att han var död. Och nu tror alla att han är idiot. Det är en fantastisk förbättring. Korruption? Mats, vi har ju alltid sagt att vi ska stödja lokala entreprenörer. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Mats, för fan, Barcelona inte. Nej, jag gjorde inte det. Det var väl lite så att Benny var som besatt av det där. Han vägrade att köpa den officiella utredningen. Jag blev så jävla arg så jag tog bara upp den där tången som låg där och så. Men då kanske jag ska ta och ordna det här till er då. Anledningen till varför jag gör det är för att jag misstänker att Stig döljer någonting som har med hans hälsa att göra. Skitkul verkligen att få en sån här liten glimt av dig. Jo. Ja. Men jag eller någon annan ringer dig i slutet på nästa vecka och ger ett besked.